Ja, ah, hitta krysset där. Där är slut. Kajsa 4-0 första matchen. Där är det slut. Henneman 4-0. Ja, visa vart skåpet ska stå direkt här i sin TP Open-debut. Ska vi ta en intervju med, eller ska du springa ner? Du får välja, Patrik Hagen. Nej, då, vi kan ta en intervju med henne här sen. Jag tänkte om du ska springa ner som speaker eller kör vi direkt? Ja, hon ska ju ploga banan vet du först. Ja, så är det. Långt. Där är det klart. Henneman vinner. Henneman vinner och är klar för finalen TP Open. Ja, hon pallar för favorittrycket, Kajsa Henneman. Bokar den första finalplatsen här i TP Open by R Functional. Oj, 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 vilken boll att avsluta TP Open med. Vilken boll. Kajsa Henneman. Vinner TP Open by R Functional här i Helsingborg Pålsjö. Och tappar knappt igen på Patrik. Nej, fantastisk insats i hela tävlingen. Det är helt otroligt. Ja, så stabil. Kajsa Henneman. Så stabil mentalt också. Fantastiskt bra jobbat Kajsa Henneman. Nu går vi ner på, nu kör vi prisutdelning. Ja.